HKR Play genererar automatiskt en visningsbild för din film. Och ofta blir det jättebra, men det går ju också att ha lite otur. Om du inte är nöjd med din visningsbild så kan du enkelt och smidigt ändra den så här. Se till så att du befinner dig på din film och så att du är inloggad på HKR Play. Och om du är inloggad så har du knappen åtgärder. Då kan du klicka och välja redigera. Och när du har kommit in i redigeringsläget så väljer du den fliken som heter tumnagel. Nu får du tre olika möjligheter att byta ut bilden. Och den allra snabbaste är den som heter automatiskt generera. Om du klickar på den så får du 10 olika förslag på hur visningsbilden skulle kunna se ut istället. Och så är det bara att klicka på den bild du gillar bäst. Min favorit är den som är i mitten som heter fånga in. Den funkar så här att jag kör helt enkelt igång min film från början. Och när jag kommer till något som jag tycker skulle kunna vara en bra startbild så pausar jag filmen. Och med filmen pausad så klickar jag på knappen fånga in. Och då sparas exakt den bilden som jag pausade på. Och om jag nu bara tar och laddar om sidan så kommer jag se att jag har fått den bilden som startbild. Och det tredje alternativet, ladda upp tumnagel. Den knappen använder du om du har en bild på din dator som du hellre skulle vilja använda som visningsbild för filmen.